Är du psykolog? Jag är polis, såna du brukar skjuta i ryggen. Vad fan väntar du på? Skjut då. Har du bråttom? Jag är jävligt trött på små stympade halvidioter som du. Stympade halvidioter? Går det lättare om jag vänder ryggen till? Så, skjut nu då. Skjut i ryggen då. Skjut då. Skjut i ryggen! Sätt fart då! Släpp ut flickan först. Jag kan börja med henne. Inte mycket till rysk roulette. Känns det här bättre? Det kan vara tomt. Kanske inte. Släpp ut flickan först. Ja, men det var tur.